Hej! Snälla, snälla mamma. Kan vi gå och leka vid strandet? Kanske kan du fråga pappa. Snälla, snälla pappa. Kan vi gå till Läckeby strandet? Ja, det kan vi väl. Tack snälla pappa. Kom så går vi. Kom, vuff, vuff. Vuff, vuff. Nu går vi in. Jag tyckte det var roligast med rutschkanan. Jag tycker det är roligast med bollarna. Jag tycker att vi ska gå i godislandet. Bra idé! Hej, Vuff! Du får stanna här lite till. Vuff! Nom, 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 nom. Ruff! Oh, här får du lite hundgodis. Vuff! Man får inte slänga papper på marken. Vi får inte slänga skräp i naturen. Nu går vi hem och vilar.